Klara är ett bolag som grundades 2015, så för ett par år sedan. Jag tänkte tacka Double Bond Pharmaceuticals för att ge alla en bild över hur svårt det är att teckna läkemedelsavtal. Men innan dess, egentligen Klaris fokus är på svår smärta och de patienterna som har det allra svårast när det gäller smärta. Jag kommer till de områden som vi fokuserar på om några minuter. Vi utvecklar innovativa produkter inom smärta med ett drug delivery-teknik som jag beskriver om några minuter. Och sen har vi utvecklat också produkter inom drogöverdos också. Jag kommer beskriva dem. Men grunden till bolaget är tekniken att absorbera läkemedel över munslemhinnan. Så vi har utvecklat ett sätt att lägga läkemedelssubstanser in i en tunn, tunn film och sen sätter man filmen in i munnen och då distribueras läkemedlet ut i kroppen. Och det händer väldigt snabbt. Lite kort fakta om Klaria. Som sagt, vi noterades så här års 2015 på First North. Själva tekniken baseras på en uppfinning av Fredrik Hübinette. Fredrik är en lite intressant person. Han hoppade av Orexo för ganska många år sedan. För han var väldigt missnöjd med deras produkter och sätt att leverera substanser på. Så han höll på i köket i ganska många år innan han hittade just det receptet som egentligen ledde till första patentansökan 2008. Min bakgrund är renodlat läkemedel. Jag började på Pfizer i USA 1993. Och sen kom jag till AstraZeneca i Mölndal 97-98. Och sen träffade jag Fredrik när i Mölndal på Astra. Vi gjorde due diligence på teknikbolag. Och så kom Fredrik upp och presenterade filmen. Och vi hade ganska många projekt som hade svåra substanser som behövde komma upp i huvudet ganska snabbt. Och jag var väldigt, väldigt imponerad av tekniken då. Så jag hoppade av 2014 och vi startade, började jobba med tekniken. Och vi startade Klaria som sagt 2015. Och ja, det är svårt med läkemedelsbolag. Det finns hur många som helst och chanserna är ganska låga att man tecknar avtal. Men så har vi gjort. Som ni kanske känner till har vi tecknat avtal för första produkten med Purdue Pharma. Purdue Pharma som för ni som inte vet är nummer ett i Nordamerika inom smärta. Så genom avtalet har vi tillgång till hela marknaden. Det är inte Lilly, det är inte Pfizer, Merck, Roche. De har givit upp på just smärta. Det är alldeles för svårt. Men så vi gick på direkt och började prata med Purdue, nummer ett i USA. Och nu har vi ett avtal som jag beskriver lite senare. Tekniken i sig baserat på som sagt en Uppsala innovation. Alginatbaserad polymerfilm. Och alginatet själv sköts på västkusten från Norge. Det som är unikt med film är ju att det går att placera läkemedel in i filmen.
på ett lätt och billigt sätt. Tillverka filmen lätt och billigt. Och först och främst, det är inte många saker som fastnar i munnen. För att munnen är byggd för att saker och ting inte ska fastna där. Men just det här från brunalgen, den fastnar. Då kommer det inte loss heller. Som sagt har vi patent, grundläggande patent över själva film. Och sen själva alginatet, den används nu i livsmedels- och läkemedelsprodukter. Den finns säkerligen i yoghurten och ganska många olika produkter. Och vi tar alginatet och producerar ju någonting som ser ut så här. Man tar den bara, placerar den i munnen på patienten. Eller patienten placerar den i munnen själv. Filmen fästas vid munslimhinnan och distribuerar läkemedlet direkt ut i blodkärlen. Och man har en ganska bra blodtillförslet i kinderna och i mun. Så det går snabbt. Och just när det gäller patienten och patientens upplevelse. Egentligen det som är viktigt för smärtpatienter är att det är ett snabbt effekt. Och att det inte belastar patienten alldeles för mycket. En typisk migränpatient, de knappt klarar av nässpray och det blir jättesvårt med injektion. Filmen ligger här ute. Tillslagstid är väldigt snabbt och det är väldigt enkelt att applicera. Och, oj, det blev lite fel med den, men filmen, jag nämnde tidigare att filmen var väldigt billig att producera. Och vi använder någonting som heter solvent casting. Som är ett väldigt vanligt sätt att producera papper, plast. Ganska många olika produkter produceras med solvent casting. Och så utrustning är förhållandevis billigt. Och det finns ganska många godkända fabriker runt omkring i världen som kan producera det. Filmen kan anpassas till andra appliceringsområden, men vi fokuserar på akut smärta just idag. Och vår utvecklingsmodell, vi utnyttjar befintliga icke-patent skyddat läkemedel, så de generika som finns som i dagsläget ges med injektion, nässpray eller tablett som inte funkar. Så vi försöker utnyttja de dåliga egenskaper i befintliga läkemedelsprodukter, förbättra dem och framförallt för de patienterna som upplever svår smärta. Så alla våra utvecklingsprojekt baseras på generiska läkemedel och vi har en utvecklingsfas då vi utvecklar själva formulering och sen ingår vi i preliminära kliniska tester och vi försöker hitta just den rätta dosen för enskilda patienter och sen ingår vi i registreringsstudier och det tar 3+ år. Inte de här 10 traditionella åren för läkemedelsutveckling. Och jag som har levt inom läkemedelsbranschen och försökt upptäcka och inlicensiera patenterade läkemedel. Den första faktorn som de flesta läkemedel faller på är risk. Vi genom Astra, vi genom Pfizer bestämde inte att inlicensiera projekt som var alldeles för hög risk. Så utifrån
just den erfarenhet har vi utvecklat produktportföljen inom Klaria för att vara så pass låg risk som möjligt. Det är nästan garanterat att det funkar. Jag ska inte säga det, men så är det. Våra fokusområden täcker migrän. Ungefär 3,5 upp till 4 miljarder USD per år. Cancerrelaterad smärta och i synnerhet just genombrottssmärta. Och det är den smärta som bryter igenom grundläggande smärta med cancerpatienterna. Och Biovica, de presenterade verktyg för att förlänga cancerpatienternas liv. Och det är fler och fler verktyg som verkligen funkar. Så cancerpatienterna lever längre, men inte nödvändigtvis smärtfritt. Så just den här segmenten med cancersmärta och framförallt svår smärta för cancerpatienterna, den växer med ungefär 15% per år. Så vi utvecklar produkterna just inom det. Utifrån just den portföljen. Vi hade en produkt i den portföljen som egentligen var menat att den skulle ge en skydd mot befintliga smärtbehandlingar. Att ge patienten möjlighet att vid överdoseringstillfället ta en pålitlig läkemedel och återhämta sig. Så den har blivit en enskild gren i Klaris utveckling. Så vi kommer att prata lite mer i detalj om det. Migrän. Ja, 12% av världens befolkning. Jättemarknad. Framförallt inom kvinnor. 25% av alla kvinnor drabbas av migrän under sin livstid. Marknaden 2020, ungefär 5 miljarder. Och de substanser som egentligen svarar för de här 5 miljarderna, de heter triptaner eller ergater. Och triptanerna, ja, de är 80% av marknaden. Ergaterna, de är 18-20%. Vi har både två typer, ergaterna och triptanerna. Första projektet, 119, har kommit längst, kommit igenom första kliniska proverna. Och med lyckade framgång eller lyckade resultat, vi träffade just det fönstret då patienterna skulle få en bra effekt i första studien. I 92% av de patienterna som vi behandlade. Medan vi kör en jämförelsestudie med nässpray. Och ungefär 50% av individerna fick tillräckligt med 119 i blodet. Och jämför man med Läkemedelsverkets egna data runt omkring den här substansen. Deras data visar på ungefär 50% av patienterna svarar på det också. Så med första produkten, 119, vi har en bra chans att vara väldigt konkurrenskraftigt mot nässprayen. Så vi håller på att utveckla den vidare, 119. Det nästa projekt, gå tillbaka, är 204. Och som sagt är 204 en ergot. Och ja, ergotter är ganska gamla substanser. De upptäcktes och började användas mitten på 50-talet. Men de ger ganska stora pengar ändå nu. Det här beskriver ett avtal mellan Allergan och ett amerikanskt bolag som heter MAP Pharmaceuticals. Den skedde i 2012, tror jag.
i början på 2012. Och det var ingen typo. 958 miljoner dollar för en enda produkt som innehåller just den här ergot substans, DHE. Och som ni ser, Allergan har försökt tre gånger att få godkännande för just den här produkten. Och inte lyckats. Så det är just i dagsläget utveckla ett produkt som egentligen är ett svar för ett hål i migränmarknaden som motsvarar ungefär $1 miljard. Breakthrough Cancer Pain, eller genombrott smärta genom cancer, 3,5 miljoner per år i USA. Tillväxt på 15%. Och egentligen är det återkommande och svårt att förutse smärta kopplat till cancer. Antingen cancern själv eller behandlingen. Vi har som sagt tre olika projekt inom det. Fentanyl 806, 1203 som vi inte får se vad den innehåller. Och Naloxon 514. Och som jag beskrev, 514 är just den substansen som vi har licensierat ut till Purdue Pharma då. Och den utvecklades av oss för att skydda patienter mot de farliga aspekterna av inte bara 806, men alla smärtbehandlingarna för cancerpatienter som innehåller opioider. Så egentligen ska jag beskriva just den här grejen om opioid överdos. Ja, för ganska många smärtpatienter egentligen är det bara opioider som funkar. Och framförallt cancerpatienterna är det tyvärr inte jättemånga val för smärtlindring. Så egentligen är det väldigt viktigt med opioider. Men det finns ganska många risker med dem också. Ja, det här är en infografik som vi har utvecklat att beskriva problemet framförallt i USA. Och vi försöker beskriva här hur opioidöverdosproblemet har utvecklat under de senaste 10-12 år. Och i år förväntas det ungefär 65 000 människor i USA dör av just opioidöverdos. Och de som försöker lindra sin smärta rakt igenom till heroin missbrukarna. Hela problemet går rakt igenom det amerikanska samhället just nu. Så det är inte bara de missbrukarna som ligger på gatan som man tror. Det är alla som drabbas nu i USA. Och en aspekt är det just 650 000 recept skrivs ut för opioid innehållande läkemedel varje dag i USA. Varje dag. Och utan någon skydd överhuvudtaget. Det är bara skicka ut grejerna. Så egentligen är det ganska stor belastning på sjukvårds- och utryckningspersonal, polis, ambulans, missbruksvård. Men samtidigt finns det potential att Clarius produkter kan finnas med i lösningen. I lösningen på samutskrivning för de här 650 000 recept om dagen. Plus att varje polis, varje ambulans, varje militär i USA och Kanada ska ha 10 stycken, en 10-pack i fickan
hela tiden. Så marknadssegment för just den här naloxonprodukt KL514 är väldigt, väldigt stor. Svenska Dagbladet hade lite reportage här om dagen om det. Och som ni ser, vi som bolag klarar. Vi tog in pengar för 2 år sedan att utveckla läkemedel och teckna avtal med stora läkemedelsbolag. Framförallt inom smärta. Och det har vi gjort. Purdue-avtalet är globalt. Det ger rättigheter. Vi har tecknat med kanadensiska Purdue. Och sen har de i sin tur tagit en global licens. Och de licensierar vidare till amerikanska och Mundipharma här i Europa och världen över. Och sist men inte minst är var och när får vi pengarna. Och vi får betalningar i 3 steg. Först Purdue betalar Claria för alla utvecklingskostnader. De bidrar med regulatory och alla diskussioner med myndigheter. De svarar för den del. Vi svarar för forskning och utveckling. Och sen jag som kommer från läkemedelsindustrin. Det här är ett väldigt bra och väldigt vanligt avtal mellan 2 farmabolag. Det är licenskostnader. De får köpa våra IP-rättigheter. Och sen vid försäljning får de betalar en procentsats på varje dos till oss. Det här är lite annorlunda då. En ganska bra tillägg till avtalet. Det är tillverkning. Vi svarar för tillverkning världen över. Så vi får försörja hela marknaden över hela världen med produkten. Och förhoppningsvis kan vi känna hyfsade marginaler på det. Det finns ganska många produkter där ute som skulle kunna ge ett möjlighet till att bota opioidkriset i USA. Men de som vet hur det går till, de har valt att teckna avtal med oss. Så det finns ganska mycket i just det. Ja. Tydliga produktfördelar. Vi har patent, grundläggande patent och migrän, cancerrelaterad smärta och överdoser. En jättestor tillväxtpotential. Jag slutar där. En liten fråga här bara. Kan du förtydliga er patentstrategi? Ja, precis. Patent, det är nummer 1 här. Och det går inte att ha ett läkemedelsbolag utan IP-rättigheter. Och egentligen patentet på filmen i sig har vi grundat bolaget på. Men varje enskild produkt har vi också ett patentstrategi runt omkring. Och patent i just det här fältet ger en 20 års skydd. Så för varje ny produkt skickar vi in patent för att skydda dem. Hur mycket av marknader kan Klaras produkter adresseras? Ja, just det. Vår produktportfölj, ja, vi har skapat just portföljen för att försöka täcka ungefär 80% av varje av de här första 2, migrän och cancersmärta. Och sen inom överdos, ja, jag är inte nöjd tills vi har en 100% penetration i marknaden. Tar över hela grejen. Kan du ge lite mer detalj om hur avtalet med Purdue ska ge inkomst? Ja, det var sista bilden här.
Och det som är som sagt var ju lite annorlunda med det, att vi plötsligt har blivit producerade också. Så vi får jobba på produktionssidan. Intressant, jag kommer en fråga till. En följdfråga på det. Du hade ju en bild om att ni är snabba, det tar 3 år. Mm. Så kan du sätta lite tidsaspekter på Purdue-avtalet. När kan du förvänta dig någonting i de olika momenten där? Ja, det är en bra fråga, för att jag menar att, att det här ska pågå under 2018. Och sen det här egentligen ska hända i början på 2019. Och ja, det är licenspengar och sen royalties vid försäljning. Och förhoppningsvis får vi en priority review också hos FDA. För att ja, när som helst kommer Donald Trump och säger att det här är ett kris. Och det är vad som helst ska godkännas för att motsvara just det här kriset. Så vi hoppas för att en 6 månaders godkännande tid hos FDA. Så det kan mycket väl hända att det här sker under ja, senare 2019. Jo, om någon utvecklar en svår migrän vid 35 års ålder, kan det då indikera att man senare har möjlighet att utveckla Alzheimer eller Parkinson? Eller tvärtom, om man har Parkinson eller Alzheimer, har man då kanske haft tidigare svår migrän? Jag vänder om svaret och säger att de med, som har haft eller har migrän har en högre frekvens av att utveckla Alzheimers. Tyvärr. Jag vill helst inte säga tack, men jag säger det i alla fall. Tack en gång för en bra presentation.